inspelningen och lämnar ord och bild till åklagaren. Mm, tack. Ja, jag tänkte först fråga dig vad du jobbar som och vad du jobbade som här i somras helt enkelt i augusti förra året. Ja, jag är polis och gruppchef för en spaningsgrupp och jobbar med spaning. Mm, okej. Och den 1 augusti förra året så gjorde du iakttagelser i det här ärendet helt enkelt. Jag tänkte be dig berätta om dem. Ja, jag läste i kallelsen här att ni vill ha reda på vad jag såg på Stora Mansväg. Mm. Och det är ju inne i Långbro, den här gamla sjukhusområdet. Mm. Där såg jag, jag åkte dit och det var en kollega som ringde och sa att det står en stulen bil där inne. Den här kollegan hade varit där ute och gått med sin hund och sett den här bilen som stod parkerad där. Så jag åkte dit och skulle kolla de här uppgifterna och mycket riktigt så står det en bil där inne. Och när jag är i området, jag åker ut ifrån området för att tillkalla mina kollegor, då ser jag en för mig känd bil. En Passat som brukas av den här Ernesto. Och den bilen kör in på det här området. Och jag står alltså vid infarten till det. Efter ett tag kommer båda bilarna ut från området. Och kör in i ett villaområde alldeles intill. Och den här stulna bilen stannar. Och även den här Passaten, tror jag var, den stannar in till varandra och det vevas ner rutan så att någonting, någon form av konversation skulle jag tro sker mellan de här bilarna. Och sen försvinner de in i området och ser inte jag. Efter ett tag så åker den här stulna bilen tillbaks in i området Stora Mansväg. Och den parkeras och då ser jag att det är nästa som uppehåller sig i den här bilen. Och vad var klockan då ungefär när du gjorde de här iakttagelserna? Ja, det var ju på eftermiddagen vid 3-rycket. Mm. Och det var väldigt varmt, då kommer jag ihåg. Mm. En solig, fin dag. Och när jag ser Ernesto så var han väldigt påpälsad, om man säger så. Okej. Okay. Mm. Det står ju här att du ser, eller att du befann dig klockan 14.59 här i Fruängen. Det stämmer överens då med dina minnesbilder. Ja. Mm. Ja, vi skrev ju den här loggen precis direkt efteråt. Eller ett tag efteråt, eller några timmar. Ja. Och det är utifrån den här loggen då, om jag bara får ställa en kontrollfråga, som du har hämtat uppgifterna till PM:et, eller hur? Jajamän, jag blev ombedd att skriva PM:et för några dagar sedan. Ja. Uppgifterna fanns ju i loggen och de skrev vi ner liksom i samband med iakttagelserna. Så ja, just det. PM:et är ju skrivet nyligen. Mm. Precis. Men iakttagelserna är gjorda och skrevs ner direkt samma pass eller passet efter möjligtvis. Ja, jag förstår. Okej, men jag tänkte höra med dig då. De här bilarna, de parkerar in till varandra och det utbyts någon form av ordväxling, alltså de diskuterar någonting, tror du? Eller ser du att de pratar med varandra, eller hur? Nej, jag kan inte se. Jag står på ganska långt håll. Jag ser bara att rutorna är nedvevade och de ställer sig in till varandra. Ja, okej. Okay. Och ser du... Ja, och ser du då vilka som kör de här bilarna? Nej, i det läget ser jag inte vem som kör. Nej. Jag är på för långt håll för att se det. Mm, precis. Men utan det är först när Ernesto kliver ur den här bilen som du ser honom, så att säga. Precis, det är i samband med att han kommer tillbaks till den här uppställningsplatsen inne på Stora Mansväg. Inne på Stora Mans. Ja, okej. Okay. Ja. Mm, precis. Och det är då han också försvinner iväg, så att säga. Ja, och då, jag får rapport från min kollega som är inne i det här villområdet. Mm. Hon berättar att hon ser den här Passaten, Ernestos Passat, stå parkerad där. Mm. Och Ernesto går i riktning mot den här, där den står. Så mitt antagande är att han går till sin egen bil, om man säger. Ja, men precis. Då förstår jag. Okej. Då har jag inga fler frågor till dig. Tack snälla. Någon har försvarat. Nej. Då är för att avsluta.